Hur ser mirakler ut strax innan de sker? Idén till den här filmen, den finns faktiskt 30 år tillbaka i tiden då vi gjorde en dokumentärserie om unga människor som söker sin plats i livet. Och jag och min redaktion åkte runt och letade efter intressanta personer som kunde säga saker i det här programmet. Och jag hittade Claes Parknäs på Värnpliktsriksdagen faktiskt. Och han fick bli ciceron i hela programserien. Berätta om bakgrunden till filmen. Sen gick det som sagt för 30 år och nu när jag hade möjlighet slutade på Sveriges Television och hade där jobbat med andra saker på slutet. Skulle jag göra film igen, tänkte att det vore spännande att se vad Claes hade tagit vägen. Och honom hittade vi på en ateljé i Göteborg och han sa lika kloka saker nu så det var bara att köra. Vi fick ett produktionsbolag med mig också, Carolina och Johanna, som gjorde att vi kunde dra igång filmen. Varför just Claes? Det är ju lite intressant att följa hans resa så att säga. Vad jag inte visste när jag träffade honom det var att han hade spelat en av huvudrollerna i Karin Mannheimers tv-film Lära för livet. Jag träffade honom ungefär 10 år senare och nu har det gått ytterligare 30 år. Men att bli känd, kändis så att säga, skådespelare och vara 17 år kan inte alltid vara så lätt. Han hade ju mycket olika vägar att gå i livet, sång och ja, allt möjligt helt enkelt innan han hamnade på konst. Så att det är liksom konstnärskapet, det var hans sätt att komma vidare. Det här har ju jag förstått nu efteråt att där landade han. Där kunde han berätta om källan till sina tankar, sitt innersta. Och det är ju det som på något sätt är filmens titel också, Den du redan är. Han menar på att vi är unika, ja det är vi ju. Men att vi verkligen ska ta hand om det redan när vi föds och framåt. Så här ser vi ut strax innan vi kommer in i den här världen, när vi inte gör den här världen. Här kommer vi svävande. Och så är det en som är beredd att gå in i den här världen och så vänder den på sig så ser man att det är guld i. För det är ju guld i alla även om inte det syns. Så för att det ska vara sant så ligger det 24 karats bladguld i alla de här och så har jag målat över det. Hur lång tid tog inspelningen? Ja, inspelningen den har tagit 1,5 år. Det var i december 2015 då som vi först besökte Claes i ateljén. Och vi, det är ju jag och produktionsbolaget, det gäller ju att hitta någon som gör filmen också. Drakflygaren, och det var en lyckad kombination känner jag. Blev filmen som du tänkt dig? Filmen blev verkligen som jag hade tänkt mig, till och med bättre faktiskt. Så att det, ja, det känns bra inför fortsättningen. Hur blev mottagandet i Stockholm? Ja, det är läskigt att hyra en hel biograf, men mottagandet till Stockholm blev ju ja, helt enormt. Så att jag var väldigt nöjd och väldigt glad över att det inte gick med förlust, även om det inte gick med vinst heller för den delen. Så var det ju ett sätt att mötas massa spännande människor som mötte en spännande människa på scen och i filmen. Så att det där var jättekul att det gick så bra. Och därför känner jag mig lite lugnare nu inför Göteborgsvisningen eftersom den också säljer bra så att säga. Man vill komma och man är nyfiken på Claes. Jag kommer väl inte ha möjlighet att hyra biograf fler gånger men det finns ju andra sätt att visa filmen på. Har du fler filmprojekt på gång? De har man ju i tankarna men jag har ju fattat att det är dyrt att göra film. Så det gäller ju att hitta någon som har samma tankar som jag som vill förverkliga dem tillsammans med mig. Det är guld i alla. Det var hemligheten i denna, men jag behåller 599 för mig själv.